Da har vi alle. Før vi begynner med trening, tropp, lag og bilder. Så, Daniel, der er du. Daniel, først og fremst, så debuterte du på det finske A-landslaget. Det er stort for oss, og det er selvfølgelig stort for deg. Det har vært en guttedrøm for deg. Så det fortjener en liten applaus. Ikke nok med det, men du ble historisk. Ifølge Tina så du skåret hat-trick på 9 minutter. Og du ble faktisk historisk i tillegg. Så det fortjener også en applaus. Og så Egil var standingen da, hadde ikke hørt, så vi får en applaus også. Nei, det var en opplevelse. Man har jo drømt lenge om at få representere sitt land og at få gjøre debut der framfor et fullsatt Olympiastadion i Helsingfors, så kan det inte bli mycket bättre. Två vinster och sen i andra matchen så är det pricken över i att man får göra ett hattrick. Det är svårt att förklara att allting klickar där och ja, var det 3 mål på 8 minuter 40 sekunder och snabbaste hattrick i historien i Finland, så att ja, helt fantastiskt. Ja, som sagt, det är ju någonting man har drömt om sen man var liten och att sen få vara där och att det går så pass bra och vi vinner och det var sjuk stämning på båda matcherna där, fullsatt och ja, helt fantastiskt. Sett några saker här och för oss är det väl bara att slå tillbaka och ge allt för att vända på det här och börja få resultat och sånt. Ja. Och första möjligheten är allerede på onsdag mot Stjørdals Blink. Hur ser du för dig den kampen? Ja, det är ju en kamp där vi ska styra matchen och håller vi tempo uppe så ska vi ju styra matchen och vinna matchen och då ska de inte hänga med. Så att för oss är det att hålla tempo uppe och köra över dem.